Nu kan du lägga musik när jag drar så här. Som intro. Som intro så kan jag dra. För monsterpizza. It's a viking. Viking? Det kan passa. Det är sallad på, det ska ju bara vara kött på en viking. Förr i tiden var det hårt att äta sallad. Du tänker på vikingarna från 70-talet. Har du sett backdroppen? Helvete! Vem har städat då? Jag, Thomas och Emma. Fan vad gay! Ja, nu. Kul att repa nu när det ser ut så här. Nu har vi en backdrop. Nu var det nästan som om vi varit ett riktigt band liksom. Jag är bäst i världen så jag har många trumpinnar. Kolla, alltså det här. Jag har också köpt nya grejer. Om jag sjunger skitfalsk så kan jag trycka på en knapp. Och då sjunger jag king. Fan, fast den ska, du, den behöver jag. Så är det massa andra såhär pruttljud. Allt jag sjunger om alldeles det pruttar. Och här, Andreas, kan man kasta snus. Yeah. Nu har vi alla svarta instrument. Fan vilket tufft band vi blev nu då helt plötsligt. Har du hört att jag kan lägga en massa stämmer på mig själv? Hur då? Mm. Jag är glad. Akta Thomas, alltså jag kastar så jävla snett.